pratar ju också viktiga pengar till travets framtid. Sjunde avdelningen, det som ligger framför oss. 2140 meter stor lopp. Avstart är det som gäller och 5 Broadway Starlet kommer inte till start. När vi tittar på favoritskapet så först utav 2 Divine Razz för 1 Chitang. Så det är den här målet som vi får röra med på. Ja, jag tror det. Den här på favoriterna. Chitang tyckte jag såg jättefin upp till värmningen. Går med ganska kul lag idag så tror jag. Och Jänkavagn, va? Jag hoppas och tror att